Oh, jag är gruvbar. Vad vill du? Måste börja göra den där grejen så här. Du måste börja göra nu. Dan dan dan. Dan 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 dan. Ja. Håll käften så spelar vi in en video. Nu kör vi. Nu kör vi. Nu kör vi. Vill du ta bort den där grejen? Så, nu kan vi spela igen. Och jag är gruvbarn. Nu ska du iväg med mig till ditt gruvställe. Jag har tappat bort ditt gruvställe. Tycker du om att du har tappat bort? Här! Kom, följ för mig här. Där! Nej, vad händer? Gubben har börjat gå av sig själv. Jag ser inte. Ser du inte mig? Jag kommer upp i hålet här. Jaha, där. Ska hoppa ner? Nej, inte hoppa ner i hålet. Då kör du på survival. Ja, det gör jag. Hacka dig neråt så här. Åh, oh, oj. Hopp, vänta! Oh, dog du? Nej, det gjorde jag inte. Hur mycket liv har du kvar? Sådär mycket. Har du någon mat på dig? Ja, jag har skitmycket. Här, nu ska du gå ner i gruvan. Nu får det är mörkt. Jag börjar hacka det här järnet som vi är här. Det är mörkt i gruvan. Börja hacka det här järnet. Det är för mörkt i gruvan. Jag ser inte ett skit. Men det är ett... Du kan få en av mina mörkerseende brygg. Jag har två stycken. Hacklor. Här kan du få din mörkerseende brygg. Nej, nu gav jag dig båda mina mörkerseendebrygder. Skit också. Oj, jag ska kasta ut min florhacka. Jag måste då fixa en ny mörkerseendebrygd till mig själv. Och det är inget smitande. Nej, det här var fel portion och portion 8 minuter jag ska ha. Det är en massa skitmycket järn bakom. Har du druckit av din night vision? Var ligger det? Jag tror att det ligger inne på lagret. Där. Drick den nu. Night vision. Och bakom dig så kommer du se att det är massa skitmycket järn bakom dig. Järn. Det är mitt järn. Du ska säga allt järn till mig. Det är ju grönt. Får jag jobba och smälta mycket järn? Nej, det får du inte. Det var ju ditt förra jobb, att jobba i den där jävla fabriken. Fast du blev ju inte så lyckat jobba. Nu tror jag att jag måste gå så länge det här funkar. Jag måste hämta en sån här glas trasa eller någonting. Papper behöver vi. Jag ska torka av den i resen. Jag tror att nu gick den av sig själv. Ja, men det är ju det jag försöker göra som jag inte ska göra. Titta där. Järn. Hur mycket järn då? 49. Så mycket järn. Ja, jag har. Då får du fortsätta gräva dig inåt i gruvan. Här får du gräva dig. Jag är gruvbarn. Nej, den har börjat göra så att jag ska gräva sig. Här ska det inte vara. Åh, kan jag hacka kol? Vänta. Åh, järn. Hur mycket järn då? Jag tror att vi måste snart avsluta. Avbryt snart.